till årets blodsband så hade jag också tänkt att göra ett brunnslock som man ska kunna ha på ryggen i då Eva-skum. Men problemet var att de här fyrkanterna är exakt 2 centimeter för korta på varje sida för att täcka in ett sånt klassiskt A-brunnslock. Och eftersom jag är lat av mig och inte orkar hålla på och skarva och grejer, och det blir nästan aldrig bra på Eva-skum ändå när jag håller på för att jag är för slarvig, så tänkte jag då istället för att bara lägga den på en brunn och måla av, så får jag helt enkelt försöka göra en jämn cirkel på den här och göra ett, förminska ner avbrunnsformatet något. Problemet är bara att jag inte är bra på att göra runda saker. Värmekniv, eller egentligen är det ju bara en lödpenna med en liten knivsats på här uppe. Det köpte jag billigt på Biltema. Använder inga dyra grejer. Det är svinskönt, alltså det är ett av de bästa köpen jag gjort när man ska jobba med Eva-skum. Mönstret från en riktig A-brunn, men för att veta, den är mycket större än en riktig A-brunn, men jag tänkte ändå ta A1 i samma storlek som där och börja på sträcken där de här fyrkanterna ska sitta, som jag skar ut en massa, för de sitter faktiskt i rader så här på A-brunnarna, ungefär så här, ni förstår idén, men eftersom jag är lat och inte orkar måla allting för hand, tänker att jag faktiskt går ut till en riktig A-brunn, målar på A-brunnen och lägger den här i mitten på A1. Men för att kunna göra det så måste jag göra någon slags markering i mitten på den. Tar en skruv, så drar vi igenom den här. Så. It will make sense när vi kommer ut. Jag ska trycka av mönstret härifrån. Ja, så då målar jag först och så ska jag trycka av det sen. Särskilt noggrann med sträcken. Det är dels för att jag inte orkar och dels för att jag tror att när vi får på ett lager med rost och lite grus och sånt som liksom sitter fast på den här efter många hundra års av användning, så kommer inte det spela någon som helst roll, för man kommer inte se det eller tänka på det.
låta det här kontaktlimmet och allting torka. Sen ska jag fästa någon slags, jag måste googla lite bilder på hur det ser ut på baksidan av en brunn. Så jag kommer köra min trostjänare här. En Bosch GKP 200 CE Professional. Du vet, innan jag fattade att det fanns riktiga limpistoler körde jag sådana här billiga Co-Crafts från Clas Ohlson och sånt, slet ut dem. Tyckte inte att limpistoler egentligen någonsin limmade på ett sätt som höll ihop i längden. Men så fann jag att det finns ju professionella. Den här kostade i och för sig rätt mycket, 1300 spänn. Men shit vad den kan limma. Den kan limma vanliga saker. Den kan limma keramik. Den kan limma metall. Det är bara att köra lite. Alltså helt enkelt järn som är riktigt, riktigt nedmalet. Här ska man vara lite försiktig med. Du vill inte andas in det här. Och det hamnar överallt. Jag ska lägga på det här. Och sen ska jag lägga på ett medel som gör att det rostar. Så att det blir riktig rost över hela skölden. Och här har vi den. Färdiga skylten. Kanske detaljerar den lite mer med några snyggare rostfläckar här och där. Men den är helt klart duglig för fight.